GoPro, start record. Fram i Sauze Deluxe. Vi kom fram här i förrgår. Så nu är det dags att gå ut i backen här i vår fina lya. Oh yeah. Solen är som vanligt, det är blå himmel, lite moln idag faktiskt. Jävligt. Men jag tror faktiskt inte det är så jävla dumt. Så nu ska vi träffa några Uppsala boys och ut och shredda lite. Laga på. Recommendation. Vad säger du? En rap. Ja, det är bra.